Berätta lite, Lukas. Hur upplevde du den här natten som har varit precis? Ja, men speciell. Något roligt. En dröm som går i uppfyllelse. Och ja, få ha den upplevelsen tillsammans med familj och nära och allt liknande. Det var enormt häftigt och någonting jag aldrig kommer glömma. Bakom kulisserna, hur såg det ut? Var var du för det första och vilka var med dig? Ja, jag var hemma med min familj och min agent Peter. Så att det var stillsamt, men ja, blev rätt nervös till slut. Så att det var nervöst men extremt roligt. För oss som sitter och tittar på det här på draften på TV, hur funkar det i verkligheten? Blir du uppringd innan och säger att nu kommer du bli draftad, eller hur funkar det? Nej, utan vi sitter på TV och kollar med en egen stream också som uppkopplade till våra kameror hemma. Och sen så var det bara att sitta och vänta tills de ropade upp namnet. Så att det var ingen förhandstitt, utan det var fick reda på det samtidigt som alla andra. Jag vet inte riktigt om det ens var någon tanke, utan det blev rätt tomt. Blev extremt glad. Många olika känslor samtidigt. Så att det var en speciell känsla, men enormt kul. Hur känslosamt och engagerande och passionerande är det att få uppleva det här hemma med familjen, hemma i lägenheten? Men det är enormt. Enormt känslosamt liksom. Man är hemma, man kan ha fler nära och kära runt sig. Så att det var en enormt häftig upplevelse och någonting jag aldrig kommer glömma. När Detroit hade valt dig så rullade ju vanliga draften på med pick nummer 5 och pick nummer 6. Vad hände för dig då? Men det var väl mycket samtal. Försökte att hålla telefonen hyfsat så ledig när Detroit skulle ringa själva. Så att snackade med Detroit-ledningen mycket på kvällen, deras mediastaff och så liknande. Så att det var mycket möten och liknande på kvällen, och sen så försökte hålla koll på hur det gick för de andra svenskarna också. Så jag satt och väntade och försökte kolla på Alex. Så att det var grymt kul. Vilka från Detroit pratade du med i natt från ledningen? Jag pratade med Iceman direkt efter, Chris Draper också och andra utav deras scouter och ledning. Sen även deras mediehus, och så var jag även med på en sån draft party med deras fans. Så att det var enormt häftigt. Berätta, vad sa Iceman och Draper? De berättade bara att de var extremt glada och ha mig i organisationen. Och jag sa till dem att jag är nog inte lika glad som jag är. Och de ville bara hälsa mig välkommen och att vi skulle snacka med i veckan egentligen. Och du berättade att du var med på Detroits draft party. Vad hände där? De hade ju två stycken från sin egen organisation som ställde lite frågor, och man fick introducera sig lite mer på ett djupare plan för dem i Detroit som kollade. Hur har processen sett ut? Har du haft mycket kontakt med deras scout, Håkan Andersson och Niklas Kronvall etc? Eller berätta lite, hur har det funkat? Jag har haft bra kontakt med Håkan och så har jag även haft många möten med dem via Zoom med deras deras staff där över. Sen träffade jag även Niklas. Han var i Göteborg här för ett tag sedan. Så då träffade jag honom också. En liten snabbis bara. Så att det har varit lite olika. Vad var känslan av deras intresseuppvaktning redan innan? Jag hade väl en rätt bra känsla och kände väl att de kanske skulle kunna ta mig. Men jag vill inte jinxa något eller få upp hoppet för mycket. Så jag försökte bara stanna hyfsat neutral, för man vet ju vad som kan hända på det, eftersom man vet riktigt aldrig hur det kommer gå. Så att jag satt och hoppades, men jag ville inte hoppas för mycket heller. Så att det var grymt kul. Hur ser du på Detroit som lag? Det är ett enormt häftigt lag. Jag menar, det är ett av de original 6-lagen. Många duktiga svenskar som har gått igenom den organisationen. Så att det är extremt mäktigt och man är hedrad att få en del av den. Det finns ju fortfarande kvar några svenskar i laget. Känner du några killar där? Ja, några känner jag. Jag och Albin Greve är med och Albert Johansson, Elmer som spelade i Frölunda. Gustav Berglund är också i Detroit. Berggren från Skellefteå är också där. Gura Lindström. Så att det är rätt många svenskar. Och så har vi ju Ian också. Känner du honom också? Ja, precis. Han känner jag också. Jag träffar honom nu i sommar också. Så att, absolut.
ett riktigt Göteborgsgäng. Ja, verkligen. Det är bra. Har du blivit kontaktad av några av killarna i laget? Ja, jag fick sms av Dylan Larkin, Anthony Manta och ja, några till i laget också. Moritz Seider och några till, så det var också enormt häftigt. Ja, men det var bara välkomna till klubben och att de är, ja, ser fram emot vad som kommer att ske. Ja. Vad vet du om staden Detroit? Har du varit där? Jag har varit i Detroit under en turnering förra sommaren. Och vi fick även gå in i Detroits arena och kolla där. Och det var enormt häftigt. Och, man drömde om att få spela en sån arena. Och just att jag ska spela just den arenan är enormt häftigt och någonting jag ser fram emot. Hur ser du på att eventuellt bo i framtiden i Detroit då? Men det är enormt kul också. Jag menar, när vi var där så fick jag en väldigt bra uppfattning för staden. Så att nej, ser fram emot grymt mycket. Vad säger du om Alexander Holtz, nummer 7 till New Jersey? Ja, det är sjukt kul. Jag har verkligen förtjänt. De fick en riktigt bra pick där. Och jag är så glad. Vi är glada för varandras skull. Vi har ändå spelat med andra rätt länge nu. Och bra vänner också, så att det är en speciell känsla också. Så att det är enormt kul. Hade ni någon kontakt under natten? Ja, lite innan. Vi var lite osäkra på vissa saker. Det skulle funka med datorer. Så vi ringde och kollade lite med andra och så. Så att vi hade kontakt. Vad sa han när du hamnade i Detroit? Nej, men vi ska bara grattis till varandra efteråt. Jag tror båda hade rätt mycket. Men det var grymt kul och glädjade mig mycket med honom. Hur ser du på det här med, det här är en enorm energiboost antar jag för dig nu resten av säsongen i Frölunda. Berätta lite om det. Ja, verkligen. Det är ett stort steg. Men det är någonstans bara ett steg in. Och det som kommer nu är en hårdare jobb och ännu mer. Så att jag ser fram emot det grymt mycket och en enorm energiboost också. Och det har varit en lång väntan inför draften. Man har väntat hela sommaren. Så att det är klart nu att man verkligen kan fokusera på nästa kapitel också väldigt gott. Efter Rasmus Dahlin så är nu Lucas Raymond den högst draftade Frölunda-spelaren någonsin. Hur känns det? Men det är häftigt. Jag menar, jag har spelat i Frölunda hela mitt liv sedan jag var 3 år. Så att det är grymt kul att Frölunda och tacka för enormt mycket av vad som har hänt än så länge i min karriär. Så att det är självklart extremt häftigt.